kommande stunder. 40 minuters kunskapshöjning i ämnet obemannade flygande farkoster. Först ut är Per Frankelius, forskare, biträdande professor vid Linköpings universitet, företagsekonomi där, och koordinator för projektet som heter Grön innovation, som det står på skylten där. Ett forsknings- och utvecklingsprojekt om innovation i de gröna näringarna. Det här ska bli kul. Ja, det ska bli kul. Tack så mycket. Tack så mycket. Är högerknappen här som man trycker på? Jag kommer att berätta om den här saken som letar efter till exempel... Åh, titta! Där fick han! Men vi tar det på slutet. Så är vi, va? Trodde jag. Är det mitt knappen eller? Det funkar inte. Där är den. Tack så mycket. Ja, flygteknikens nya innovationer ska det handla om. Och först och främst, vad är innovation kan man ju undra. Ja, det ska vi inte tjata om för mycket, men det handlar om ett insteg av någonting principiellt nytt. Ett insteg i samhället då. Vanligtvis på marknader, men det behöver inte vara detta. Fokus är då det här idag. Och jag ska försöka ge lite bilder av applikationsområden för såna här konstiga varelser. Om vi tar 7 exempel på applikationer i allmänhet, om man får kalla det för det. Jag ska sen fokusera på ett specialområde. Så kan vi börja med det här. Till exempel att använda de här farkosterna för att leta efter försvunna människor i exempelvis laviner. Väldigt viktigt användningsområde. Stor affärsmöjlighet för de som kan skapa en lösning på det här problemet. Ett annat självklart användningsområde, men som är värt mycket pengar, det är då för, givetvis att använda de här farkosterna för att ta bra bilder på objekt som ska säljas eller handlas med. Det är att visualisera olika typer av saker och ting i samhället för inför försäljningar, det är ett självklart område. Analysera pipelines, kanske inte vi tänker på så mycket i Sverige, men ett stort applikationsområde, och det hör också till saken att många som jag har pratat med inom den här branschen, det finns också en fara att ge sig ut med riktiga människor i vissa regioner för att analysera järnvägslinjer eller pipelines, helt enkelt därför att det finns en massa rövare och banditer där ute. Det här är ett annat exempel. Det används ju som ni vet väldigt frekvent för filmproduktion. Vi har Linköpsföretag och andra som ligger i världsfrontlinjen för att med UAV-lösningar då skapa filmer. Vad har vi här då? Ja, det är den berömda hjärtstartaren som många pratar om. Att man kan skicka utrustning snabbt till en plats där det råkar finnas kompetens men inte rätt utrustning. Senast igår pratade jag med experter inom sjukvården som sa att insulin är en viktig sak. Ibland så saknas medikamenter för folk som har hamnat illa när det gäller insulin, och då kan man skicka ut detta blixtsnabbt med såna här saker. Det är ett väldigt viktigt användningsområde. Vad har vi här? Skogsbränder, att analysera hur läget är. Hur ska man styra insatser? Det är jätteviktigt, det är högaktuellt i Sverige. Jag höll nästan på att säga att det är snart aktuellt i tältet här också. Nej, det var ett försök till skämt. Här har vi då en karta med olika sensorer där man kan se exakt hur så att säga, spridningen av en brand ser ut i skogen. Och det kan man göra då genom att skicka in sådana här system. Även då i områden där man inte vågar skicka in riktiga helikoptrar. Ibland kanske man inte har riktiga helikoptrar till hands. Det här är också ett omtalat användningsområde för sådana här UAV. Att helt enkelt skicka paket till människor då. Elisabeth har ett eget favoritområde, nämligen det här med paparazzi då. Att vi kan använda det här för att skicka upp och vara utanför folks sovrum och få riktigt fläskiga bilder till Expressen. Så det är också en intressant affärsmöjlighet, eller hur? Det är inte min affär. Nej, det har jag missuppfattat. Ja, okej. Okay. Hur som haver så ska jag då göra en liten avsmalning mot den gröna näringen som ni kan se som ett exempel på området. Så ska vi göra lite mer fördjupning över vad det här kan användas i den här näringen då. För det första,
vi går ju i skolan allihopa och lång utbildning är ju väldigt bra, eller också ibland är det lång inbildning. I många läroböcker så får vi lära oss då att Sverige är ett fantastiskt land. Vi har lämnat jordbrukssamhället bakom oss. Jag tror Reinfeldt sa någonting åt det hållet. Och många andra kör med den här varianten då, den här världsbilden. Det stod också i den där läroboken som jag nyss visade. Vi har Edvard Blom här i Almedalen som på Almega-seminarium berättar om hur viktigt det var för Sverige att lämna jordbrukssamhället bakom sig. För idag så är det ju upplevelser kring fredagsmys som är framtiden enligt Edvard Blom. Någon kommentar om det? Jag tycker att vi måste uppdatera vår bild av den gröna näringen, till exempel lantbruket. Det är en high-tech-bransch. Man jobbar med positionering som är, jag skulle vilja påstå att det ibland är bättre än flygets. Man har alltså kanske trippla satellitsystem och sen har man radiofyr som man kör på en centimeter noggrannhet i full fart över fälten för att kunna göra saker och ting. Det här är en high-tech-bransch och flyget är bara en del av all den här high-tech som sker i den här näringen. Här ser ni jordgubbar, mums filibabba. Men ett problem med jordgubbar är att de kan ju frysa. Det är ju frost. Det är ett globalt problem. Det finns i många länder har man frostproblem, inklusive Sverige. Och vad kan man göra åt det då? Jo, då har jag rotat fram en gammal tidning här. Va? Vad står det här? Gettysburg Times, 17 april 1978. Då står det om att en lantbrukare testade att köra helikoptrar över jordgubbsodlingen. Precis när frosten i kylan kommer så kör man runt med helikoptrar och blåser ner luft då, och så räddar man jordgubbarna från frost. Det har ni ett exempel på användningsområde, och ni ser av årtalet här att lantbruket är på. De har alltså tidigt anammat flygteknologi för sin utveckling. 1983 så fick Yamaha ett uppdrag av regeringen att snälla skapa en obemannad farkostsystem för att göra bekämpning av grödor. Och det lyckades också, och den här helikoptern är idag en berömt exempel då. 2005 så inleddes i Sverige ett försök då med Smart One, Lantmännen och SLU och JTI tillsammans. Och idag är det här ett företag på väg ut i världen och har stora, stora potentiella och existerande kundorder i USA för genomtänkta system med att använda flygplan då för olika applikationer i den gröna näringen. Om vi tittar då på sån här UAV i den gröna näringen, bara snabbt då, kulsprutan. Underlag till skogsplaner, jätteviktigt att få detaljerade underlag för att göra bra skogsplaner som beaktar myndigheternas krav och som beaktar biologisk mångfald eller de mål som man har. Vad har vi mer? Att detektera stormfällen, det är också viktigt. Tänk själv åka in med en skördare som kostar 1 miljon i minuten, va? Och sen man vilse bland träna, vart var det? Här kan man åka rakt på tack vare underlag från såna här farkostsystem. Här ser ni två fält. Det här är taget i princip förra veckan. Det är samma gröda på båda fälten, ärtor, men ni ser att det är olika formationer på det ena fältet. Det har drabbats av någonting, och jag ska inte säga vad det är, för det är lite hemligt. Ingen stor grej, men det är lite hemligt. Men här har vi alltså extrema möjligheter att få analysverktyg från luften som inte är möjligt att från marken då. Vi har analys av fukt. Och vi har inventering av boskap. Det är ju enligt lag så att man måste ha koll på boskap. Och vi kommer senare få att Fredrik ett fantastiskt inspel från djur i andra delar av världen, säger inte mer än så. Men även då när det gäller domestik, så att säga, husdjur, så är det ett stort problem. Man skickar ofta ut farfar med en fyrhjuling. Snälla, kan inventera våra 200 kor? Och farfar åker omkring. Ja, det ser bra ut. Alla är nog innanför. Men det kanske inte är så robust metod då. Att använda UAV:er för att visualisera maskiner. Väderstaverken omsätter 2 miljarder om året. Fantastiskt företag. De levande gör sina produkter tack vare flygteknologi. Här har vi Medins maskin på Vikbolandet, ni vet. Som täckdikar och gör analyser av gjorda täckdikningar med helikoptrar. Och det här är inga forskare som leker med saker och ting. Utan det är professionella människor som gör det här i skarpt läge. Marknadsföring av gårdsbutiker. Att levande göra produkter. Det är ett viktigt område. Precision, självklart, att jobba med kvadratmeter eller kvadratdecimeter precision. Järnkoll på var olika gödningsnivåer är på olika delar av fältet. Det är ju då den nya revolutionen i lantbruket. Markmodeller likaså inför planering av olika typer av projekt. Koll på klövvilt i skog och mark,
också det ett viktigt användningsområde. Och jag skulle kunna fortsätta. Men vad jag försöker säga är att det här är applikationer som redan är skarpa, som används, som är en stor möjlighet för Sverige på exportmarknaden. Om vi blickar lite grann i framtiden då, kommer småfarkoster att spana efter utbrott av bladlöss, att kontinuerligt ligga och bevaka på fält om det är ett utbrott så att man kan attackera dem kanske mekaniskt innan man måste ta till eventuellt bekämpningsmedel. Så, ja, kanske det. Vi kanske kommer få små helikoptrar som både detekterar då såna här utbrott av olika svampangrepp eller vad det nu kan vara, och kanske också åtgärda dem. Här har vi DCT Control som gör sensorer, och det vill jag säga att jag tycker det är fel att vi pratar flyg och helikoptrar och så. Det är ju hela systemlösningar med all kringteknologi som är det viktiga. Ja, innovationsproblemet är att mycket av det här slår inte igenom på marknaden. Vi har mycket kvar. Vad är problemet då? Jo, problemet är att alla sådana processer möter motstånd av olika slag. Och folk har alternativa sätt att arbeta. Man kan ju vandra omkring i fälten och leta efter tistlar, ungefär som att plocka flyghavre som de här gjorde. Och vi har också problem med hobbyister kontra proffs, integritet, kamp mot flygledartorn. Och bara som för att provocera lite grann, vad tycker ni om den där pratbubblan? Vem ska vi prioritera tycker ni? Jag har en vision, sista bilden här. Jag tycker vi ska göra lilla pyttelandet Sverige till en fantastisk, ett mönsterexempel på ansvarsfull användning av såna här fjärrstyrda flygsystem. Det kan bli intressant för oss, både direkt men också gynna då exporten av såna här områden. Och det är en enorm potential. Urban Wahlberg listade spontant 30 användningsområden som har business. Och vi har arenor för att hantera såna här processer. Och sista ordet är att Sverige kan ta höjd inom det här. Så låt oss göra det. Ja, tack så mycket. Tack så mycket Per, som han precis med innan moderator kom och tog honom. Det var ju tur. Tack så mycket. Vi ska fortsätta. Jag ska bara kolla att jag har alla på plats. Gunnar Frisk går och laddar här i nästa föredragshållare. Sen har vi Fredrik Gustafsson någonstans där. Och sen ska Mikael Hult från Cyber Aero också vara med så småningom här. Och med dig här. Där är jag toppen, så vi har alla på plats och flera perspektiv fortsedda. Nu känns det som att jag pratar jättesakta plötsligt här. Det kanske är normalt tack. Det känns så. Ja, exakt också att bönderna är en förändringsbenägen yrkeskår. Där lärde jag mig någonting nytt också, så det var inte där så prappen satt. Nåväl, vi ska titta nu lite mer generellt på hur utvecklingen av detta ter sig internationellt, vad som utmanar den och var vi faktiskt då befinner oss just nu på en världsmarknad och skulle kunna vara. Gunnar Frisk, Saab Aeronautics Future Business, affärsutveckling, forskning och utveckling av UAS R-Pass. Välkommen, varsågod. Tack så mycket. Jag tackar Per också för att han har pratat om vad använder man här till. Jag tänkte inte prata om vi ska ha dem till. Kanske lite, men min kollega var här förra året och pratade om tillämpningar, och du hann ju med 50 tillämpningar på 10 minuter, så lite imponerande. Då ska vi se. Är vi igång? Där är vi. Jag tänkte göra avstamp i bemannat flyg faktiskt. Med en liten filmsnutt. Alltså en landning med en vanlig bemannad transportflygplan med passagerare där bak. I dåligt väder, eller i alla fall dålig sikt, ganska begränsad sikt runt 300 meter horisontell. Sikt. Och där ser vi banan. I sånt här väder så kan piloten varken själv landa flygplan, för att han har inte den sikten eller tillåter att landa flygplan, utan det måste ske med ett hjälpmedel då. Instrumentlandningssystem kategori 3. Vilket år gick det här systemet i drift, tror ni? Ett automatlandningssystem som själv landar flygplanet och till och med initierar broms. Vad som vet. Jag var 2 år gammal då. Jag känner mig ung, men jag är ganska gammal. 68 var en karavell som hade det här i drift. Så min poäng här är att tekniska hjälpmedel har funnits ganska länge till flyget då.
Det här exemplet inom flygtrafikledningen har vi i princip hört, men vänstra delen är lite intressant. Då var jag inte född. 61, det första flygledartornet som jag vet i Sverige. Och Sundsvall, Midlanda, var typ mer en konverterad stuga än en flygledartorn. I mitten har vi det nyaste tornet i Sverige som blir väldigt högt. För att flygledarna ska kunna se bana 3 ser de till Arlanda. Sitta väldigt högt. Vilket är ju problem med varje mål, men ändå. Och 2015, fjärrstyrda torn, Sundsvall, Örnsköldsvik. Där, som är vår nyaste flygledningscentral för torn kan jag tänka. Den har vi pratat en del om. Så en teknikutveckling där också. Min dotter ska börja övningsköra och det går bra. Jag är lite orolig. För när jag var ung själv så får man upp mitt i natten. För jag var först upp i Funäsdalen när liften öppnade med en Ford Escort utan ABS, utan krockkuddar. Det fanns inga autobroms, definitivt inga parkeringssystem. I bilarna, i vardagen, i gräsklippar som åker runt på tomten har man faktiskt mycket hjälpmedel idag. Och bilden till höger där ska vi ge credit till Drive Me-projektet som 2017 i Göteborg ska köra autonomt med Volvo och diverse andra. Så varför visar jag det här? Det var ju ovanligt att du skulle prata om. Det här var ju inte så jätteintressant. Men jag gjorde en bild först om lite trender som var väldigt tråkig. Men automationen ökar starkt i samhället, var min poäng med de exemplen jag hade. Så också i flyget, självklart. Framtidsflyg kommer att vara bemannat och obemannat. Och jag tror de flesta kan tänka att om vi ska ha en farkost som åker ut över Östersjön och spanar efter utsläpp så känns det inte så kontroversiellt att den ligger 24 timmar eller 12 timmar utan en person ombord. Att flyga till Mallorca utan piloter kanske kan ta lite längre tid. Men det blir en blandning i alla fall. Obemannat är bemannat. Och med det menar jag att i Örnsköldsvik flyttar vi flygledare från tornet, ja, inte så högt torn där, men ner till marken. När vi pratar obemannat så tar vi piloten från cockpit ner till marken, men han är fortfarande befälhavare. Det är därför det här repet Airbus, Remotely Piloted Aircraft System, det finns fortfarande en pilot i piloten då. Så det är ganska snarligt. Fjärrstyrda torn, fjärrstyrda flygplan. Teknokratiska termer börjar komma med på systems of systems och mixed initiatives. Handlar om mixed initiatives om hur människa och maskin samarbetar. System of systems, hur olika tekniker samarbetar. Och totalen av det där är ju trender vi ser då. Så, Saab, vad gör Saab i det här? Och vi bygger på Aeronautics där jag bygger mycket, eller har byggt mycket flygplan. Vi har byggt ett antal obemannade, eller då fjärrstyrda flygplan också. Shark, fyrurgiska eldar, Neuron. Vi har Tool Vertical Takeoff och Landing i den helikopter alltså. Vi har Shadow-system som har köpts från USA som vi har integrerat, som nu armén använder just nu flyger den i Mali i FN-uppdrag. Vi kikar vidare runt det här med obemannat. Ett antal innovationer, en lång lista från Lars, en kort lista här med en av de tidiga delarna. Shark var det första flygplanet i Europa som flög autonomt från start till landning. Bara för några veckor sedan, eller kanske en drygt månad, så hade vi Midcast-projekt som ett europeiskt projekt som Saab leder. Den första flygningen där en obemannad farkost, eller fjärrstyrda, detekterar ett annat flygplan och initierar automatiskt en annan manöver. Det kan ju tyckas ganska enkelt i sig. Det finns ju Teka som bor, eller Laka som bor på obemannade farkoster, och de ger en varning till piloten. Det här systemet går ett steg längre genom att det automatiskt också initierar en enda manöver om den här piloten på marken inte reagerar på varningarna. Vi bygger inte bara flygplan, vi gör mycket andra saker också. Många av våra branscher eller delar, affärsområden berör det här med obemannat också. Obemannat system måste övervakas från mark. Vi har levererat system till en amerikansk testsite för obemannat system bland annat. GECAS Ground Collision Avoidance System, för att koppla tillbaka till bemannat igen. Det är ett system som går in i Gripen operativt nu som varnar piloten för att du börjar närma marken, varnar ännu mer. Gör inte piloten något så tar systemet själv upp. I bemannat finns det också motsvarande system som bara ger varning till piloten men ingen automatisk upptagning. Vi leder ett antal program, flera har berörts här. Midcast pratade jag om som var det här demonstration innovation, det är fel namn för att gå till drift. Det här med saker vi har först, så får vi ursäkta om. Då har ni förstått att innovationer ska implementeras för att verkligen vara det. Cesar pratades om, Cesar och Clean Sky tillsammans bygger den här Single European Sky och framtiden för det framtida flyg i Europa då. Och varför står man här under Airbus att
Cesar plockar in här, fast nu i sitt arbetsprogram. National samverkan, nationell samverkan, Linköpings universitet till exempel jobbar vi mycket med. Myndigheter, vi jobbar med Transportstyrelsen, Trafikverket, Luftfartsverket bland annat i de här frågorna. Och Wallenbergs Autonomous Systems Program som initieras här, nu har vi varit med i förarbetet ganska så mycket. Där kommer den. Karin, du frågar om marknad. Och du sa, ja, det tar 20 minuter att prata om det, så jag skippade den. Men det blev väl lite siffror kvar där, så kan ni ju fundera på vad det är för siffror. Men ska jag mycket snabbt, bara några siffror. 2000 operatörer i Europa, 200 i Sverige. Sverige kom ganska långt med tillståndsgivning för operatörer av små system. Saab, vi bygger större system, certifierbara system. Så det här är inte en bransch kanske vi är i, men det visar ändå på att det finns ett regelverk för små system, finns inte för de stora. Ändå 200 operatörer i Sverige som har tillstånd, det är bra. 500 tillverkare av sådana här system, flygande system, obemannade fjärrstyrda i världen, en tredjedel i Europa. Europa och USA leder det här, medan på militära sidan så ligger USA längre fram med produkter på marknaden. 150 000 är en siffra, antal jobb som att tillverka sådana här system som kan skapas i Europa. Den skulle man kunna hissa hit och dit, och det är bara tillverkning. Tjänstesektorn kommer att bli mycket större. 60 775 miljoner euro dollar. Google köpte Titan Airspace som är ett som bygger romarna farkoster för 60 miljoner euro dollar. Amazon köpte Kiva som har Prime Air systemet för, som är tänkt att leverera Amazon prylar till kunder för 175 miljoner euro dollar. Det var allt på marknaden. Sen finns det en massa siffror och kurvor hit och dit. Och man kan säga att marknaden är inte så lätt att prediktera. Två saker på EU-sidan. Det finns en roadmap som, om man tror att det här kommer om 10 år, så finns det det finns mycket gjort i program. Det finns en roadmap som säger vad behöver göras på regulativ sida, på tekniksidan, och finns också en del i det här som handlar om integritetsfrågor. Så där kan man, vi behöver inte börja från början så att säga, det finns en bra grund. EU trycker väldigt hårt på det här, både från DG Enterprise och DG Research. Från Enterprise trycker man på jobben, skapa nya affärsmöjligheter. Och från Digitrend och kanske oss från den stora flygbranschen trycker vi mycket på att de befintliga systemen som ska flyga i civil luft är uppenbannade. Här är det hård reglering, här vill man inte ha någon reglering för att kunna. Så där finns det ett litet motsatsförhållande kanske. Vilket leder mig in på utmaningar. En av utmaningarna är bredden här. Som Sverige var det längsta landet från Varesmygelhög till, vad blir det, Treriksröset. Bredden på det här när vi pratar drönare eller RPAS är också så. Från så små farkoster till de största farkoster vi kan tänka oss. Och det är civilt, militärt, det är privatbruk, det är kommersiellt bruk. Det är de ska flyga och kanske då på sikt landa och åtminstone flyga ihop med bemannade. Och det är de som kommer hålla sig lågt över ett jordbruksfält till exempel. Så det är en utmaning. Men det här har varit uppe tidigare, en huvudutmaning, och där ligger mycket kraft. Från min sida och även Saabs sida att lösa det här. För att kunna sälja de här systemen civilt i alla fall, så måste de kunna flyga i civilt luftrum. För att, i Norrland går det väl bra, men inte i övriga världen i stort sett, eller inte i Europa i alla fall. Och då är det regelverk såklart, men det är också teknik. Och finns det någon silver bullet på tekniksidan, så är det här med att du har flyttat då, piloten kan inte titta ut längre. Sen såg vi att han såg ändå inget, så att varför finns det ruta på en flygplan kan man diskutera över middagen. Men vi sätter sensorer istället för att så att säga se och bli sedd. I det här fallet sedd. Och det är Sensor Avoid Detection Avoid kallas den teknologin. Saab är ledande i Europa på det. Och vi är axel mot axel med USA i det. I ett par längst fram i sådana teknik. Så teknikerna kommer ganska långt faktiskt på den delen. Acceptansen självklart är men jag hoppas och tror att vi inte tycker det här är otäckt med den här tekniken, att det blir mer automation, men integritetsfrågorna inom bubblar är verkligen som kommer upp. Så. Det är avslutet. Jag vet inte om jag har jobbat in tills backen här. Jag pratar alldeles för fort, men det känns som det var... Ja, men det går ju fort på något sätt, så motsvarar presentationstakten också utvecklingstakten här. Och det är ju inte så här, man känner vad gäller tillstånd och reglering och så. It's a jungle out there, upplever gemene man. Alltså att det är ju så att
Så fort du ska flyga kommersiellt så måste du ha tillstånd, va? Men privat kan du flyga utan tillstånd så länge du har koll på var din drönare befinner sig. Och det har ju inte folk. Ska man vara orolig tycker du, Gunnar? Försvann du nu ur min radar här? Det blev väldigt svart. Det var bara en av, om man ska vara orolig, en av slutsatserna där som pratade om Sverige. Såklart har vi hört hela att Sverige har en bra roll i det här. Jag försökte visa på några saker där vi då. Men det var något jag skulle säga om. Vadå, jag ställde en fråga. Ska man vara orolig för att det är kaos i luftrummet med att så flyger att vi inte kan styra upp det här? För det går så fort med utveckling och med användning. Allt från den enskilde till det skrevs ju här efter majincidenten i Bromma att drönare flyger största hot. Och det är ju, då pratar vi med små förekomsterna och då det finns en stor, jag har stor oro för att man kommer att se men det här är ett stort hot och då ställer vi oss här bak, säger det där ska vi förbjuda, istället för att, som jag skriver, omfamna möjligheterna. Det finns problem, men regelutvecklingen och annat måste hantera det. Omfamna möjligheterna och se på det här positivt. Sverige har en stor möjlighet att bli och vara, och i viss mån är vi där ledande i det här. Jag tror att samarbete är det vi är duktiga på, men samarbete behöver vi faktiskt mer. Vi har jobbat mycket i europeiska program och jag skulle säga att vi gärna jobbar mycket i mer nationella aktiviteter också. Tack för det, tack så mycket. Jag kommer välkomna upp på scenen sen i avslutningen igen. Du får en applåd så länge. Och på tal om djungel, ja, så ska vi faktiskt göra ett nedslag just där. Det var ju från kossor till betydligt mer exotiska djur. Här har ni Fredrik Gustafsson, är inte då det exotiska djuret han ska tala om det där. Han är professor i sensorinformatik vid Linköpings universitet och det handlar om wildlife security. Välkommen! Ja, tack! Och du får en applåd då. Då väntar jag bara på bilden. Där! Angulia är ett noshörningsreservat i sydöstra hörnet av Kenya i skuggan av Kilimanjaro. För 40 år sedan så gick det 10 000 noshörningar där. Idag finns det 65 kvar. Det kallas noshörningarnas dal för 40 år sedan. Nu kallas det Angulia. 65 vakter jobbar med att skydda noshörningarna nu idag främst mot tjuvskytten. Det är lätt att tänka sig att en drönare skulle vara ett perfekt hjälpmedel för vakterna att lyfta upp blicken för att få ögonen i luften, att övervaka området och gränsen. Det är många som har försökt också, jag kommer återkomma till det. Vårt projekt startar långt tidigare och med helt annat fokus. Vi börjar med telefon och slutar med drönare och jag ska gå igenom den här historien nu. Det är ett projekt som har drivits av Johan Bergenäs från Stimson Center i Washington under 5 år. Jag kom in för 1,5 år sedan som teknikexpert. Vi har idag 20 olika organisationer som partners i det här projektet. Det är mestadels teknikföretag förstås, men också medieproduktionsbolag, bildtvårdare som Kolmården och Kenya Wildlife Service, telekomoperatör Airtel. Vi har också ett antal stater som stöttar projektet. Det är Sverige, Finland, Kanada, USA, Storbritannien och Australien. Vi har sina ambassader och vi har också fått bistånds- eller utvecklingspengar från dem. I fredags var jag på 3 ambassader i Nairobi. I måndags Kenya Wildlife Service. På måndag ska jag till New York och uppdatera FN, Clinton Global Initiative och National Geographics om utvecklingen. Så det här Public Private Partnership är lite av grundbulten i projektet. Men det handlar alltså om skydd av noshörningar. Det är då förstås ett konserveringshot med det här ökande tjuvskyttet som sker överallt i Afrika. Det är också utvecklingsrelaterat i och med att 15% av Kenias BNP kommer från turismen. Det är ett säkerhetshot förstås, det är inte bara farligt för vakterna, utan det finns också direkta länkar då till internationell brottslighet, typ Al-Shabaab då, som härjar i Kenya. Stora aktörer upprättar aktionsplaner, jättebra. De här stora stiftelserna, WWF, gör informationskampanjer i alla möjliga tidningar i hela världen. Jättebra. Vi ser stora företag som Google och så vidare engagera sig. Jättebra. Det blir lite av teknologidumpar tyvärr när företag ska in där. Återkom till det.
Så det vi började med att förankra den här processen lokalt. Det var som ett gränssäkerhetsprojekt för 5 år sedan. Och blev inriktning på gränssäkerhet. Sedan fick Kenya Wildlife Service uppdrag att utse ett pilotprojekt. De valde Gulia då, som är deras hjärtebarn. Och några milstolpar är att vi blev mer upptagna av Clinton Global Initiative för 1 år sedan. Och också fick ett avtal, samarbetsavtal underskrivet av Kenya Wildlife Service. Så nu är det full fart. Och ska vi se. Nu startar den till filmen. Nu kör den igång. Jo, det här, om man söker nu på drones for anti-poaching eller något på Google och YouTube, så hittar man massvis av filmer av det här slaget då. Väldigt snygga produktioner. Drönar som flyger. Här ser vi 2 bilar fulla med teknik. Alla möjliga datorer. Den här mannen har 10 000 flygtimmar som operatör. Då, väldigt erfaren. Bilar med fulla teknik, inklusive 3D-skrivare för att kunna skriva ut reservdelar till drönarna. Och vi har då kommunikationsutrustningar, vi har radar och allt möjligt här. Jättebra. Snygga video. Men tyvärr inte hållbart. Och det som kännetecknar alla de här filmerna är ett vitt team då med tekniska experter som åker ner där. Och även de svarta vakterna med, för de står lite vid sidan och tittar på. Så funkar det idag. Och det vi tänkte göra då är att börja från grunden. Att ge dem ett kommandocentral ledningssystem då som direkt bidrar till deras dagliga arbete och blir då grunden också för det här sensorsystemet och drönarna i slutändan. Så i mitten har vi då en vanlig smartphone som vi ska ge till vakterna. Då hänger vi på så småningom då alla möjliga sensorer som värmekameror, radiopejling och radar. Och första teknikstiget är alltså en telefon, sista är drönaren. I militär språkbruk kallas det för C3-system då, Command Control Communication, som är själva telefonbasen i det hela då. Och det här kommer vi då i driftsätta efter sommaren. Allting är precis klart nu. Det är bara inköp av de sista telefonerna som fattas, sen kan vi åka ner dit. 60 telefoner, 4 surfplattor till officerarna och lite annan teknisk utrustning. Det som är viktigt är att vi har låtit då användarna designa systemet. Det är ingenting som vi har hittat på här upp och sen kommer ner och ber dem använda. Det är utvecklat då av lokala programmerare i Kenya. Det är designat för användarna, inte för oss tekniker. Hårdvaran har vi här. De kommunicerar med varandra via en molntjänst, en databas i molnet. Med alla möjliga säkerhetslösningar till då förstås, kryptering och så vidare. Och vi har tillbringat jättemycket tid ute i fält med olika aktörer då, och intervjuat dem och visat olika versioner av appen och mjukvarulösningen. Och den här killen som vi ser här då, det är Mark, en av de stora stjärnorna i IT-världen i Kenya, som bland annat gjort ett TED-talk. Underbar människa att jobba med. Jätteduktig. Kommunicera med på Sahindo och med vakterna på ett väldigt mjukt och fint sätt. Vi behöver förstås då garantera väldigt bra täckning och bandbredd, men vi behöver öka ju fler sensorer vi lägger till sen då. Så RTL-operatören där nere kommer då att bistå med en 3G-basstation i befintligt radiotorn. Och sen kommer de bygga en basstation inne i parken, uppe på en klippa. Och den basstationen kommer att se ut som ett akasieträd för att smälta in i naturen. Vi sätter upp lite värmekameror. Framförallt i vattenhålen där det är mest action så att säga då. Det händer mest där. Och radiopejling är en intressant möjlighet. Sen kommer då radarn ut, centralt belägen. Som man kan se på bilden här då, så sätter vi den ungefär i mitten. Täckningsradien då täcker hela parken plus omgivningen så att vi till exempel då kan se inkräktar som närmar sig parken. Och ett användargränssnitt kan då se ut så här kartan här att man får en liten varning när någon kommer in innanför den här radien då. Och sen kan man då följa
personen när han närmar sig gränsen och vidtar åtgärder, skickar ut vakterna i bakhåll till exempel. Sen, när allt detta är på plats, då kan man fundera på en drönare. Hur mycket kan den hjälpa till? Nej. Det är som sagt lite fördröjningar, då. Så vi har ett jättebra samarbete med Kolmården som har tillhandahållit sina savannmiljöer för testflygningar. Så det har blivit vårt testområde. Och där kommer vi också testa all teknik och alla sensorer innan vi skeppar igenom till Kenya. Och förra sommaren gjorde vi en hel del tester då med både vanliga kameror och värmekameror. Som vi kan se exempel på här. Vi använder inte bara våra teknikpartners som utvecklar utan även studenter. Jättekul att jobba med studenter då. Här är ett exempel på ett exjobb. Ett eget initiativ från studenterna att använda radiopejling för att hitta personliga mobiltelefoner. Och deras första del var faktiskt lavinoffer. Jag har en drönare som flyger ut över lavinområden och känner av signalstyrkor från mobiltelefonerna som ligger begravda i snön. Och med hjälp av triangulering då kan man bestämma var någonstans telefonerna finns begravda. Och det här gör de med en plattform som har kostat 10 000 kronor. 5 000 kronor för drönaren, 5 000 för en smartphone som de tejpar fast med silvertejp på den. Ett komplett system för att hitta en försvunnen mobiltelefon. Jag har missing people. Mitt intresse är förstås att hitta tjuvskyttar som kommer med mobiltelefoner på sig. Det är ju ett nödvändigt hjälpmedel för tjuvskyttarna för att kunna kommunicera och koordinera sina aktiviteter. Så här kan vi se att efter en rundflygning så kan man då, när röda strecket visar aktuell skattning, så kan man då triangulera in telefonen med 5 meters precision ungefär. Helt utan någon avancerad teknik. Ett annat examensarbete på Cybero testar att göra klassificering automatiskt från kamerabilderna så man slipper en operatör i loopen. Och här kan man då skilja på zebran som vi såg först och noshörningen som kommer sen då, att det blir mest belopp för noshörning och mest rött på zebran. Väldigt trevlig tillämpning för att automatiskt räkna noshörning och upptäcka människor. Så som en liten kort sammanfattning här då, det finns jättemycket teknik. Jättekul för mig som forskare, tekniker, innovatör, entreprenör och så vidare. Men här gäller det att sticka ner händerna i byxfickorna och springa långsamt. För det är så mycket roligt man kan göra, men det gäller att tålamod här, som ni har förstått. Användaren i fokus. Lokalt ägande, lokal förankring, lokal utveckling, lokal support. Väldigt viktiga aspekter för att det ska bli en hållbar lösning och det är precis det vi siktar på. Tack! Tack Fredrik för att du delar detta fantastiska projekt med oss, eller hur? Tänk, det låter ändå som det är förhållandevis kostnadseffektivt också, är det så? Ja, det måste vara kostnadseffektivt. Det finns inte budgetar för det här och för att få acceptansen så gäller det att komma ner med de här stora avancerade fordonen. Till exempel så har Kenias regering sagt stopp för alla drönarprover i Kenya som måste ha skriftligt tillstånd för regeringen. Och det är just för alla de här försöken av vita ingenjörer som kommer dit och leka lite. Ja, och det finns mycket som kan sätta käppar i ut och det finns ju också starka intressen som vill skjuta av wildlife där nere också. Finns det något sådant hot emot det här systemet? Eller är det förhållandevis säkert jämfört med tidigare modeller? Mer än själva projektet? Ja, när jag tänker just på det, om man kan så att säga, sabotera eller förstöra. Ja, så att, precis. Alltså en inkräkt som kommer in i parken lever ju livsfarligt. Så försöker han förstöra en radar eller någon anläggning så är han ju redan jagad av en påvistar. Och då är hela uppdraget förstört ändå. Så att bedömer det som ett mindre risk att tekniken ska förstöras eller saboteras. Cybero har du ju nämnt flera gånger här under din presentation. Ja, det är roligt. Och det kommer ju passa precis som hand i handske för att vi ska kalla upp Mikael Hult som är vd på Cybero som då tillverkar autonoma obemannade helikoptrar. Och du är välkommen upp. Och Mikael, det går bra nu fick vi läsa ett pressmeddelande här förleden. Du kan väl stå kvar Fredrik, vi ska också ha upp och de andra två här kan glida. Det går bra. Vad händer? Det går bra. Mm. Ja. Vad har precis hänt nu i förhållande till en stor kund? Jag kan ju ge en liten rekapitulering. För exakt ett år sedan så hade jag förmånen att stå här. Och då hade vi precis släppt en grej som hade skrivit ramavtal med ett stort kinesiskt bolag.
och en halv miljon anställda tillverkar alla möjliga typer av flygfarkoster. Där de har förbundit sig att köpa minst 70 av våra system över de närmaste 8 åren. Igår gick ut med en release och sa att vi hade fått godkänt fabrikstest på första systemet, som är ett demosystem som de ska börja använda och flyga själva för sina kunder, och exporttillstånd för det här också. Så att det var en milstolpe. Och ett par veckor innan så fick vi också en godkänd fabrikstest på ett annat system till kinesiska tullen, som är mycket mer avancerat, som ska starta och landa automatiskt ifrån fartyg och kunna flyga 20 mil bort och titta på illegal fiskning eller smuggling eller vad det nu är, och sen kunna flyga tillbaka och landa automatiskt på fartyget. Sånt tar vi på med. Så det rullar på ordentligt och det kan bli, som du brukar säga, hur stort som helst. Hur många jobbar hos er egentligen? Ja, för ett år sedan var det ungefär 35. Mm. Förra årsskiftet 25 och idag är vi 50. Mm. Och vi är väl kanske någonstans 70 vid årsskiftet eller något sånt. Det låter ju som att ni kommer bli tvungna att anställa om det här ska fortsätta. Jo, men det gör vi. Nej, men, och det som är intressant är ju att marknaden öppnar sig nu. Mm. Vi och andra ser att det kommer fler förfrågningar, de blir mer och mer seriösa, de blir större och större i omfattning. Och tittar man på olika applikationer, ta Kina igen där, som just nu är väldigt hett för oss. Enbart för att bevaka Kinas gränser så krävs det ungefär 3000 av våra system om de skulle köpa det. Vilket liksom, de skrapar på ytan med de här 70. Vad anser du är viktigast då för att Sverige ska kunna bli världsledande inom utvecklingen av UAVs? Hur politisk själv är det? Vi går ju i bräschen som flera har vittnat om här. Då. Tekniskt ligger vi otroligt långt fram. Det är många duktiga bolag, stora och små i Sverige. Jag skulle ju önska att byråkraterna, om man får kalla dem så, sprang lite fortare och ändrade regelverket. Vi får till exempel inte visa hur pass bra våra system är i Sverige. Vi får inte flyga med tyngre last totalt än 150 kilo och vi kan lyfta 200-210 kilo. Vi får inte flyga beyond visual line of sight, och det är väldiga begränsningar som våra kunder har svårt att förstå varför vi inte kan visa vad vi faktiskt har sagt att vi kan göra. Och där ska man kunna börja med att faktiskt bli lite mer liberal i tolkningarna. Mm. Vad har vi Per Frankelius? Där kan du komma också. Från forskningshållet då, Fredrik, vad önskar ni? Ja, som projektledare här så tycker jag det är public-private partnership. Att samarbeta mellan företag, mellan myndigheter och akademi är väldigt viktigt. Och att jobba mot ett gemensamt mål, alltså en demonstrativ effekt miljö att testa sina idéer på. Finns det någon sådan nu, demonstrator? Kolmården. Ja, det är en sån. Det har ju också ett begrepp som har dykt upp fram och tillbaka när det var demonstrator. Någon annan, vad vill ni att publiken ska ta med sig? Vi har väldigt många kunniga. Jag var ganska färsk i det här området, så jag vet inte så mycket. Så att om ni kan ge något sådant här generellt budskap som man kan ta med sig härifrån, Gunnar och Per, vad vill ni lämna efter er just nu, just här? Ja, jag brinner för det här området, så att jag vill skicka det som jag sa, omfamna möjligheten och se att det här händer här och nu. Det är inget som händer i framtiden. Det finns ett antal hinder, men det är inte så att drönare är flygets största problem, utan det är en möjlighet istället. Och som vi såg där, jag var 2 år gammal när man automatiskt landade till man flygplan, så jag ser det mer som en att flytta piloten från hit till dit, som flyger redan hit till dit. Kanske ingen stor revolution. De här små däremot hanterar de. Det är någon form av revolution eller explosion i. Och det har jag inget svar på, men det här kommer och det är bra. Många möjligheter, och för Sverige är det också en stor möjlighet. Ja, jag tycker för första att vi ska ta bollen att försöka bli en världsledande nation på implementering av sådana här system. Det kräver då 3 saker tycker jag. Det ena är utbildning av de som sysslar med det här. Det andra är akkreditering, att man får ordning och reda. Och det tredje är att flygledningen i Sverige får en utvidgad roll, så att det blir ordning och reda på det sättet. För då, jag menar, oavsett vad man har för system, så tycker jag att det ska finnas någon som samordnar. Det är väl lämpligt i flygledningen då. Så om vi kan, i vårt lilla land så kan vi ju sätta oss runt ett bord någonstans och börja diskutera igenom helheten. Och det kan vi fixa. Och då kan vi gå före USA, Taiwan, Japan genom att visa hur det här ska implementeras i samhällskontext. Så ska det låta. Tack snälla för att ni kom hit och delade med er.